tredje plats. Djurgården är superetta. Malmö med i stort sett samma trupp som åkte ur Djurgården med en hel del nytt trots dålig ekonomi. Som mittfältaren Andreas Johansson från AIK. Briljant överlapp och inlägg i 16:e minuten. Mål av Pierre Gallo. Djurgården otroligt offensivt med trebackslinje och tre forwards. Djurgården chockade hemmalaget med sin offensiv. Pierre Gallo, Stefan Berlin och Samuel Vovoa bildade tremanna anfall. På nyttfödde talangen Magnus Persson mycket nära 2-0 på hörna. Djurgården hade fyra pigga nyförvärv på plan från start. Bäst av dem Stefan Berlin efter misslyckandet i blåvitt. Oerhört spelsugen. Här rycker han ifrån sin bevakning och bäddar för Samuel Vovoas cirkusnummer. 2-0 i den 27:e matchminuten. Malmö FF stereotyp, trögt och inte alls med i matchen. Dessutom skadedrabbat. Jens Fjällström ut efter drygt 20 minuter och en fingerskada. Dogla Tidman klev av strax före paus. Veteranen Johnny Fedel gjorde säsongsdebut och han fick jobba ordentligt. Stefan Berlin på språng igen med indirekt frispark som följde och ett annat nyförvärv, Djurgårdens Agbar Barsom, sköt i ribba. Malmö hade bara en spelare av allsvensk klass, 18-årige, jättelöftet i dubbel bemärkelse, Zlatan Ibrahimovic. Massor av proffsuppköpare från Tyskland, Holland, Italien på läktaren ikväll och de slickade sig om munnen. Men Malmö som lag måste förstärka. 9 insläppta mål på 6 matcher. Det håller inte ens i Superettan. Djurgården klart bäst i den tidiga seriefinalen. Vann med 2-0. Mannen i grå kostym heter John Stein Olsen. Han smög in på Malmö stadion idag med ett uppdrag från sin arbetsgivare Ajax. Studera killen med de här benen. En fantastisk talang som åskådare.